mycket välkomna till EFN Råvaror. Idag ska vi prata om Europas pressade stålindustri, grönt stål och utsikterna för SSAB som detta till trots går starkt. Även lite jordbruk och försvarssatsningar. Med mig har jag Gabriel Mellqvist som vanligt, även SSABs strategichef Viktor Strömberg. Välkomna hit. Tack så mycket, roligt att vara här. Väldigt roligt att ha dig här. Tuffa år för stålindustrin alltså, men SSAB går desto bättre, eller? Ja, det tycker jag. Vi har ett hyfsat stabilt 2025 som vi ska runda av här. Och det är ett resultat av den portfölj som vi byggt upp under 10 år nu med en satsning liksom på premiumprodukter och en ökad specialisering som gör att vi ändå håller marginalen uppe. Känns det som att konjunkturen fortfarande är dämpad och haltande eller att det har lyft? Nej, alltså 2025 kommer ju inte gå till historien som något lysande år, det får man väl ändå konstatera. Och det är ju utmaningar från flera håll och en sådan är ju att efterfrågan fortfarande är aningen nere. Alltså fordonsverksamheten i Europa går sådär. Alla förväntade sig att USA skulle komma igång på ett starkare sätt än kanske inte har skett. Ja. Så mot den bakgrunden så väntar vi fortfarande på det lilla uppsvinget. Ja, det är den stora bilden. Alltså, har du någon annan spaning från råvarumarknaderna idag? Absolut. Många som cyklade likt till jobbet i morse märkte att det var kallt. Vintern är här. Det för med sig stigande elpriser. Kylan är nämligen utbredd i Europa och jag noterar att franska elpriser stiger med 3,6% till 72 euro per megawattimme. Samma trend även i Tyskland. Desto mer glädjande för konsumenten är att kakaopriserna fortsätter neråt, runt $5 200 per ton. En bra skörd i Elfenbenskusten är en förklarande faktor här. Och apropå agrikulturella råvaror, Donald Trump har problem med opinionssiffrorna eftersom maten fortfarande är för dyr i USA. Att få bukt med inflationen är ju en väldigt viktigt och prioriterat område för presidenten. Därför vädrar han nu reduktioner i tullar som rör just agrikulturella eller matprisrelaterade råvaror. Tullar är ett redskap för väldigt många saker, allt ifrån amerikanska äggpriser till stålbranschen inte minst. Eller hur? Det har ju varit ett tema både i USA och i Europa nu på senaste. Ja, är det någonting som det här året kommer domineras av så är det ju då tullar och handelshinder som är under uppbyggnad. Ja. Och det här har ju gett ett lyft bland annat till SSABs aktier, rykten eller förslag ska jag säga från EU-kommissionen om att halvera kvoter på import av stål. Det här var någonting som jag också pratade om med Jona Harjama, analytiker på OP Markets som följer SSAB. Han säger att den europeiska marknaden är huvudproblemet för stålindustrin just nu. The Europe is still at the moment the key problem, but also it is the one that offers the most upside at the moment. So meaning that if the demand improves slightly and the market balance through the EU actions improves even more, then that could be kind of the lure which helps SSAB and other European companies to increase the profit level to perhaps not the levels we saw in early or in 21-22, but significantly higher than where we have been 24-25. Men alltså tufft vad gäller efterfrågan i Europa. Lyckas man vända den trenden så kanske man också kan lyfta vinster igen, tolkar det så. Alltså, ja, absolut. Men från SSABs sida så välkomnar vi den här utvecklingen nu som man överväger i Europa med de nya kvotsystemet för tariffer. Och vi tycker att det är, givet situationen, så är det ett balanserat instrument för att hantera den svåra situation som finns nu med en växande överkapacitet drivet av framförallt från Asien. Samtidigt kan man väl beklaga möjligen att vi har hamnat här, för vi är förespråkare av frihandel, men vi är förespråkare av frihandel på jämlik basis. Och när det gäller liksom statssubventionerad överkapacitet så måste vi hantera den, och den problematiken måste tas om hand. Jag reagerade på en lång ledtid. Vi har pratat några gånger om de här tullarna eller kvoterna, alltså gränsvärdena för när tullar införs. Men det här är förslag från EU som vi får vänta på till någon gång nästa sommar innan de blir verkliga. Någon reflektion där? Alltså förslaget ligger och
det tycker vi är bra och som jag sa balanserat. Sen så ska det här nu ut på liksom en remissrunda och det ska liksom beslutas. Och tanken är väl att det här ska vara på plats då till sommaren senast när nuvarande skyddsåtgärder går ut. Och ja, det tar en liten stund att få på plats sådana här grejer inom EU, men det ska vi kanske vara glada för att det är en strukturerad process och att vi är världshandelskompatibla i de åtgärder vi gör som region. Men hur skulle du summera problembilden då? Du nämnde ju överkapacitet, vad är det som tynger efterfrågan och så vidare. Ja, alltså om man tittar på Europa specifikt då så har vi ju sett en vikande konjunktur då med fordonsindustrin som viker och så vidare. Och så stålefterfrågan i Europa är nu nere på ungefär 130 miljoner ton förra året. Och vad ska man säga om den siffran? Om man jämför den med total kapacitet i hela världen som är på 2400, varav 600 miljoner ton inte används, så är liksom den kapacitet som inte används, den är nu mer än 4 gånger så stor som hela Europas stålefterfrågan. Och vi kan inte bli någon slags avstjälpningsplats för de här problemen, utan det är framförallt Kina som måste ta tag i det här igen. Kommer man göra det då? Ja, det tror jag man kommer göra på sikt. Men det gör ont i Kina och ekonomin i Kina går ju också lite grann på halvfart. Och de har en bostadssektor inte minst som haltar. Men de gjorde det här en gång runt 2015 så började de ta tag i ett överkapacitet på stålindustrin. Och när de väl beslutar sig för grejer i Kina så kan det gå ganska fort. Jag drar mig lite för att fråga om konkurrenter och andra spelare i branschen. Men analytikern pratade om att Europa var lite av ett problembarn på den globala stålkartan. Jag har känslan av att SSAB mår ganska bra. Kan du ge mig en kort lägesbeskrivning av kontinentens stålsektor? Ja, där är det ju många som nu kliar sig i huvudet. Hur ska vi göra här? Vi tjänar inte tillräckligt mycket pengar för att investera samtidigt som vi har nya lagar på ingång här mindre än 2 månader från nu när då utfasningen av CO2-rättigheterna börjar och införandet av det CBAM då som ska jämna ut förutsättningarna. Men om man inte är lönsam så är det svårt att investera. Och där är jag glad att rapportera att SSAB står på en solid bas och att vår Europaverksamhet ändå går rätt bra och att vi har lyckats ta de stora investeringsbeslut som gör oss konkurrenskraftiga här på lång sikt. Ja, spännande. Vi ska fortsätta prata om fossilfritt stål. Men jag tänkte att vi kan stanna kvar där vid sektorkollegorna. För analytikern som jag pratade med säger att Outokumpu, den finska sektorkollegan som ju också har liksom SSAB-produktion både i USA och Europa, till trots inte har lika stor uppsida som SSAB den närmaste tiden. If you think at the yield potential, I think both SSAB and Outokumpu are able to increase their profits, and also the valuation multiples will expand if the kind of the environment improves. So I think both have currently quite attractive yield potential, but I think SSAB is somehow more stable, and they have as I said, they have showed that they can perform okay level also in weaker situation. I think they have been able to kind of position themselves among the special steels subsegment within the whole steel industry, and I think also kind of if you look at Outokumpu, the stainless steel is also used perhaps more in consumer products, such as if you look at kitchens, the refrigerators and the sinks are made from stainless, whereas I think SSAB is a bit more tilted into the industrials. So we know that consumer confidence has been very weak in Europe and also in US. So I think that's one factor. But also I think that this has been kind of evidence of SSAB's products' high quality. Tankar om detta? Alltså, Outokumpu är ett fint bolag och vi jobbar gärna tillsammans med dem i de samarbetsformat vi har. Och, det är ju roligt att se att hela den nordiska stålindustrin är ju ganska premiumorienterad och har byggt upp den nischen under många år. Och för SSABs del så är ju då alltså nästan 50% av de produkter vi säljer nu från vår Europadivision är ju då det vi kallar för premiumprodukter, och det har gjort en stor skillnad i både lönsamhet men också lite grann i för stabilitet i sådana här utmanande marknadsförhållanden.
Jag kliar mig lite i huvudet. SSABs aktiekurs har gynnats av de här politiska utspelen som vi pratat om. Samtidigt låter det som att specialstål redan är ett skydd mot kinesisk dumpning. Att SSAB inte påverkas lika mycket utav billigt stål från andra länder som kanske andra europeiska aktörer. Har du någon reflektion kring den funderingen? Ja, alltså det är ju alltså vår specialstålsdivision som är då någonting som vi byggt upp över decennier. Den inriktar ju sig också till en annan typ av kundsegment och andra typer av mindre kunder och så vidare där vi erbjuder ett mervärde för de produkter vi säljer på ett annat sätt än vad importerat standardstål från Asien gör. Så i den bemärkelsen är det en helt annan affär. Ja. Så det är väl svaret på det. Alltså, jag tyckte det var intressant också att lära sig att Outokumpus rostfria stål är mer direkt riktat mot konsumenter, konsumtionsvaror, medan jag förstår SSAB som en industrileverantör. Någon tanke kring den skillnaden i ståltyp? Jo, så är det ju. Alltså de segment som säljs då med de typer av produkter vi gör är ju då folk som vill tillverka någonting av stål, oftast industriella produkter. Och vi säljer till mer än 10 000 kunder bara i Sverige. Alla som vill bygga någonting av stål köper ofta av oss. Men vi har inte så stor exponering just mot konsumentprodukter. Så där finns en skillnad. Vidare till fossilfritt stål. Vi pratade ju också om detta och Stegra som exempel om hur de här satsningarna får stå på paus, i alla fall på kort sikt. Han sa att det till mångt och mycket handlar om timing. Well, I think it is also kind of a timing issue. If the steel industry wouldn't be in such situation where it is as a whole in Europe, for example, European players are suffering from high energy cost, and perhaps the balance sheets might not be in the best position to go through these massive transformations. So I think that the regulation. From the regulation perspective, it might be that kind of the slope or the speed of the pressure that is coming from, or that is expected to come from European Union is not that tough. So I think that is kind of one issue that affects the market, but also the kind of the overall economy, because the clients, they are struggling with their own profitability at the moment. So also they are prioritizing their own result, kind of the profitability at the moment. So it might be that they don't want to commit themselves to buy green steel as they would have been, or if compared to the situation where they would make more profits because they are just kind of trying to protect themselves at the moment. But for example, SSAB is they have signed several contracts with global companies such as Volvo, Mercedes-Benz, John Deere. So the demand is there, but the timing is the key issue here. Så efterfrågan finns, men timingen är inte optimal, tolkar jag det som. Alltså, vi ser ett fortsatt stort intresse för den här typen av produkter, och vi producerar den redan i USA idag, och den går in till intressanta segment som till exempel vindkraftverk, där vi levererar de produkterna, och till viss del har vi också skeppat över dem till Europa, till de ledande kunder som vill gå före. Och nu är vi inte så långt borta från att kunna producera de här produkterna även i Oxelösund, när vår nya jordbruksugn där startar upp i slutet på nästa år. Mm. Från stål till jordbruk. I Sverige så har vi ju rekordhöga priser på nötkött för grund av ihållande köttbrist. Framförallt köttfärs saknas i butikerna, säger Henrik Stöp, butikschef på ICA Maxi. Framförallt köttfärsen som är den stora, den ingår ju mer eller mindre i husmanskosten hos många. Och det är det som det är. Sen att vi får mindre antalet artiklar. Vi kanske får den bredden vi vill ha, men vi får färre artiklar. Hur länge kommer den här bristen pågå? Har ni fått några indikationer på
när det återhämtar sig? Inga indikationer, snarare att det kommer att dröja länge. Och orsaken är senaste årens torka som gjort att flera bönder tvingas slakta sina kor i förtid. Mer om det i hela inslaget på e5.se. Även spannmålsbönderna har haft det tufft till följd av lägre spannmålspriser och höga insatsvaror. Så här svarar LRF-styrelseledamoten Hans Rammel på hur länge bönderna klarar sig. Ja, men det är en bra fråga, men det är också en svår fråga för att vi är ju rätt så uthålliga i vår bransch. Vi drar åt svångremmen. Men så man ska nu snarare fråga sig hur länge klarar Sverige att vi svältföder vår lantbrukskår. Utan vi behöver ju investera. Man förväntar sig att vi ska satsa på hållbara lösningar och fossilfrihet. Vi behöver göra generationsskiften och investera på många sätt. Och det drar man ju ner på då naturligtvis när man inte har lönsamhet. Så vi har ju beredskapsfrågan här som har blivit väldigt aktuell också. Ja. Precis, och vi har en livsmedelsstrategi som säger att vi ska öka produktionen av livsmedel i Sverige. Och det vill vi gärna göra. Som svenska lantbrukare vill vi gärna bidra både till beredskap och till livsmedelssäkerhet eller trygg livsmedelsförsörjning. Men vi måste ju ha förutsättningarna. Intervjuad av Jonas Frändén. Det är ju många intressanta spår här tycker jag. Råvarumarknaden är ju bred minst sagt. Men liksom rimmar det här på något sätt med att man också är lite återhållsam i fossilfritt stål på något sätt? Apropå det. Ja, alltså ekonomin sätter ju kanske, alltså påverkar efterfrågan, så är det. Men när vi tittar och när vi ser de mål som våra kunder fortfarande håller fast vid i att då avkarbonisera sina värdekedjor för att uppnå då till exempel science-based targets och så vidare, så har stål en given plats i den ekvationen för att lösa den. Och så senast idag annonserade vi nya partnerskap när det gäller sådana här kunder. Det finns ju ändå någon slags tidsanda att vi blev lite för upphetsade i vår miljöiver och nu drar i bromsen lite grann. Håller du med om den? Eller får den er att agera annorlunda? Ja, vi har ju sett, alltså ute i Europa så annonserades det väldigt många initiativ på hur man skulle liksom investera i en ny kapacitet för ett antal år sedan. Och flera av dem har ju trots utlovade statsstöd inte kommit igång helt enkelt. Och det har att göra med, som nämndes i inslaget här från analytikerna, att om man inte är lönsam och inte har en balansräkning så spelar det ingen roll hur mycket man får i stöd. Man ställer inte om ändå. Och beredskapsfrågan apropå säkerhetsläget och omvärlden. Hur påverkar stålindustrin av kommande försvarssatsningen och vart positionerar sig SSAB i detta? Ja, SSAB är ju världsledande då och marknadsledande på det som kallas för skyddsplåt. Ja, både militär och civila applikationer har vi i vår portfölj. Det är en liten marknad, men det är en väldigt fin marknad för oss. Och naturligtvis så jobbar vi nu aktivt med de kunder vi har i det här segmentet för att kunna leva upp till de efterfrågan som finns. När nu, tyvärr får man väl ändå säga, om man tittar i det breda perspektivet, i Europa börjar rusta. Ja, mycket intressant att ha dig här den här gången. Viktor, stort tack för att du gästade och tack för oss. Tack. Vi ses igen nästa vecka.